har vi ett sista föredrag och det är Joakim Tåg, vår yngste deltagare, men med ett perspektiv som även innefattar Finland här, med en bakgrund som kan göra det lite spännande här, eftersom vi är ju trots allt ganska svenska i övrigt. Så hjärtligt välkommen. Tack så mycket. Jag har inte så mycket finska perspektivet, jag är från Finland, men jag ska prata om ägare från ett nationalekonomiskt perspektiv. Jag är nationalekonom, jag håller på med forskning kring ägarens roll i samhället och ägarbyten från ett nationalekonomiskt håll då, det institutet för näringslivsforskning. Och tema på det här seminariet var ägarens roll i företaget, och jag tänkte då ändra det lite mer till ägarens roll i samhället. Titta lite bredare, typiskt sett. Det är en sak som skiljer nationalekonomin från företagsekonomin är att nationalekonomin tittar lite mer på samhället i stort, medan företagsekonomin tenderar att fundera på företaget i sig. Jag kommer att prata om två olika ägarformer. Främst då för att jag har skrivit om de här två olika ägarformerna. Det ena är att vara börsägt och det andra är att vara ägt av riskkapitalbolag. Sverige har en väldigt aktiv riskkapitalbolagssektor. Vi har internationella stora bolag som Altor, EQT, IK Investment Partners som är väldigt duktiga ägare. Jag kommer att prata lite om forskningen kring det. Sen till slut kommer jag att prata lite om en sak som är rätt intressant och som går lite till grunden till att vad ska ägaren göra med företaget? Vad ska man instruera ledningen i företagen att göra? Och det fanns en hel del forskning om det här på 80-talet och sen kom man fram till ett svar och så har alla hållit sig till det svaret och vi har liksom lärt våra studenter på MBA-utbildningar vad det svaret är. Men nu håller det på att komma fram ny forskning och man går tillbaka till den här frågan igen och man har kommit fram till lite andra svar. Jag tycker det här är ett väldigt spännande område även om jag ännu inte har forskat på det själv. Jag tänkte bara nämna det. Oliver Hart bland annat som fick Nobelpris i ekonomi förra året har nyligen börjat forska om det. Så för att börja med börsen som ägarform på bolag. Varför har vi en börs? Varför har vi en aktiemarknad i olika länder? Man kan dela upp aktiemarknaden i två olika roller. Det finns en primärmarknad som handlar väldigt mycket om kapitaltillförsel till företag. Det här är en väldigt viktig roll där då aktiemarknaden och börsen sysslar med informationsspridning och certifiering av företag så att småsparare och mindre investerare ska veta vad de investerar i när det handlar om nynoteringar av företag. Man hjälper också till att samordna företag och investerare till en handelsplats vad man vet man kan köpa eller då investera i bolag. Och det finns också en väldigt viktig roll för primärmarknaden att erbjuda likviditet till tidiga investerare i företag. Som till exempel venture capital-bolag. Väldigt beroende av att ha en exit-möjlighet. Man är väldigt duktig på att växa och kommersialisera företag. Men när företaget har blivit riktigt stort och man är klar med den resan så vill man ha en exit-möjlighet. Där fungerar primärmarknaden för nynoteringar en väldigt viktig roll. Vi har sedan en handel på den sekundära marknaden, det vill säga börshandel med aktier som pågår. Och det finns tre centrala delar av den här handeln som är väldigt viktig från ett samhällsekonomiskt perspektiv. Den ena är likviditet. Att det finns likviditet i de här aktierna på bolagen som är noterade hjälper till att allokera risk och också allokera kapital i ekonomin. Den här handeln på sekundära marknaden skapar också ett aktiepris. Och det här priset innehåller en massa information som på vilken marknad som helst. Och de här prissignalerna som kommer från att priset går upp och ner kan vara väldigt skadliga, som jag kommer tillbaka till, men de kan också vara väldigt bra i och med att de hjälper till att allokera kapital till industri, till bolag och till olika sektorer där det behövs mer kapital för tillfället. Slutligen gör den här handeln på sekundära marknaden också att det finns diversifieringsmöjligheter för investerare. Det är inte bra om man jobbar i ett företag och har också allt sitt eget kapital i det företaget. Det finns möjligheter till diversifiering och man också kan lätt sälja av andelar i de här företagen.
Så om man då ser på börsen från ägarform från företagets perspektiv, vad är det fördelande? Ja, typiskt sett har man lägre kapitalkostnader om man är ett börsnoterat företag. Men det är lättare att gå ut och ta in mer kapital också, speciellt när bankerna inte vill låna ut. Så att börsägda, börsnoterade företag hade till exempel i finanskrisen stora fördelar, att man kunde gå till kapitalmarknaden och ta in extra kapital precis när det behövdes. Som sagt, det här priset, aktiepriset, medlar faktiskt värdefull information. Och det är också så att om man har ett sådant här aktiepris så kan man knyta kompensationer till det här aktiepriset. Man kan också använda, om man ska göra stora strategiska beslut för företaget, så kan det här aktiepriset fungera som riktgivare om aktiemarknaden bedömer att det här är bra beslut eller inte. Och slutligen då så finns det likviditet i de här aktierna. Det kan också vara bra. Nackdelarna, det främsta är att det är väldigt lätt att man får ett väldigt fragmenterat ägande. Om man inte har starka ägare i bolagen så kan det bli mycket konflikter mellan ägarna eller mellan ägarna och företagsledningen åt vilket håll företaget ska gå. Och de här brukar kallas i forskningen för agentproblem, och det är väldigt ofta de här uppkommer. Det är de största nackdelarna, att man kan få en för spridd ägarbild i de här bolagen. Den andra är att det kan bli felprissättning på de här aktierna. Som till exempel när vi hade IT-boomen med en massa IT-företag som fick jättehöga priser. Priset gick upp väldigt mycket på de här IT-bolagen med en massa kapital som allokerades till dem som kanske skulle ha gjort större nytta i andra sektorer till exempel. Och slutligen så kan man också få det här problemet med kvartalskapitalism. Där man har en företagsledning som typiskt sett inte har en 20-årig, en väldigt långsiktig horisont i bolaget, utan man försöker bara tillfredsställa kapitalmarknadens behov, för att om man inte gör det så finns det en stor risk att man blir avsatt. Och när det kommer till, precis, så det är då börsnoterat. Dels för att lösa problemet med den här spridda ägarbilden så uppkom på 80-talet i USA den här organisationsformen som i dagens läge kallas utköpsbolag eller private equity buyouts eller riskkapitalbolag. Och det här är en ägarform som togs fram för att minska de här agentproblemen som finns i bolagen. Det handlar om koncentrerat ägande. De här tar typiskt sett väldigt stora ägarposter om de inte köper bolagen helt ut. Det handlar om ökad belåning i de här företagen. Dels för att finansiera uppköpet men också för att driva på kassaflödena i de här bolagen. Och det hjälper att driva igenom besparingsprogram i de här bolagen. Man är väldigt duktig på att skapa väldigt bra incitamentstrukturer, och då handlar det inte bara om kompensation till ledningen i företaget, utan även styrelserna i företaget. Och det är också så att man får en väldigt tydlig ägarhorisont. De här riskkapitalbolagen använder tydligen typiskt sett pengar från den här riskkapitalfonder som har ska betalas tillbaka till investerarna med en 10-års horisont, och då måste man ha sålt av bolagen. Så man går in, man köper upp bolagen, man äger dem i 20 år och sen säljer man av dem när man är klar med omstruktureringen och tillväxten av de här bolagen. Ja, men när man tittar till den nationalekonomiska forskningen här så finns det rätt mycket forskning om hur det här påverkar bolagen och bolagens produktivitet. Och överlag så har man sett från flera olika länder, vad man än har gjort de här studierna, så de verkar vara väldigt duktiga på att öka produktiviteten i de här företagen och också lönsamheten i de här företagen. Den här lönsamheten kan ju då ökas antingen genom värdeskapande eller att man då tar värde från andra intressenter. Men forskningen har visat att väldigt mycket sker genom värdeskapande med att produktiviteten ökas i de här företagen. Det finns då tre olika andra så att säga, stakeholders i företagen som kan förlora på det här. De anställda, skattebetalarna och framtida ägarna. Och det här är ofta sånt som dykt upp i media när man pratar om riskkapitalbolag. Man tjänar pengar på anställdas bekostnad, eller man flyttar pengarna till skatteparadisen, eller att man har väldigt kortsiktig ägarhorisont för man ska sälja av de här, så man bara kramar ut allt ur företagen man får och sen liksom säljer man det vidare.
Och jag är helt säker på att det finns enskilda fall där de här sakerna har skett, men ser man till överlag vad forskningen har kommit fram till, så är det inte så mycket man behöver nödvändigtvis oroa sig för där. Jag har själv gjort forskning på effekter på anställda i Sverige. Vi hittar inga stora effekter på att man blir arbetslös efter de här riskkapitalinvesteringarna. Däremot ser vi att vissa grupper har en större risk för att bli utan sitt jobb. Speciellt sådana som gör ut för rutinmässiga jobb. Riskkapitalbolagen i Sverige har oftast satsat väldigt mycket på automatisering in i de här företagen som de har köpt. Vilket gör att de som gjort väldigt rutinmässiga uppgifter har blivit av med sina jobb. Och vi har också sett att de som gör jobb som är väldigt lätta att flytta till Baltikum eller till Kina har blivit utan sitt jobb. Man har satsat en hel del på offshoring, som det kallas. När det kommer till skattebetalarna så har forskningen visat att det är så mycket konkurrens om de här bolagen nu för tiden. Så att om du faktiskt kan skattetrixa så här, och alla de här bolagen skattetrixar, så går det in i priset på bolaget när du köper upp priset. Typiskt sett tjänar man pengar på att köpa billigt och sälja dyrt. Så det här med skattefördelar är typiskt sett ingen viktig komponent i hur man tjänar pengar åt sina investerare. Och när det då kommer till de här framtida ägarna, så är det väldigt viktigt att komma ihåg att även om man ska göra sig av med bolaget, så vill man ju få ett så bra pris som möjligt för de här bolagen. Och det är väldigt sällan man ser att bolagen helt har körts ner i diket, om man ändå får ett högt pris från de här bolagen. Det är inte så vanligt. Så typiskt sett jobbar man mer långsiktigt än om man vore med börsnoterat. Så om man då ser på fördelarna för företagen med att ha riskkapitalbolag som ägare, så är det oftast väldigt tydliga mål under ägarperioden. För att företagsledningen och styrelsen och ägarna, alla är i det här bolaget för att ha ett mål att nu ska vi uppnå de här målen inom den här ägarhorisonten. Forsen har även visat att de är extremt professionella ägare. De har väldigt goda nätverk, de har väldigt goda erfarenheter om hur man gör om och växer företag. Så att man får väldigt professionella ägare. Och man får också väldigt snabba beslutsprocesser i och med att man har typiskt sett styrelsen, ledningen och ägarna har väldigt tajt och nära kontakt med varandra. Nackdelar är att snabba förändringar, ibland kan det gå lite för snabbt. Och också hög belåning. Typiskt sett brukar de inte gå i konkurs i större utsträckning de här bolagen än andra bolag med lika hög belåning. Men belåningen kan ofta vara väldigt hög i de här bolagen, vilket ökar risken. Och det är inte alltid så bra. Så det var då riskkapitalbolag som ägare. Jag tänkte avsluta med att nämna två saker. Det första är att det är väldigt, när man tittar på forskningen inom nationalekonomi om ägare, så man ofta stöter på är det här att den bästa ägarformen för ett företag varierar över tid och varierar över ett företags livscykel. Så det är väldigt svårt att säga att det här är liksom de ägarna vi ska ha nu och det här är liksom. Och det här gör också att när man tänker på att ha ett näringsliv som fungerar bra, så är det också väldigt viktigt att det är lätt att göra ägarförändringar i bolag. Så att man under olika livscykler i ett företags... När företaget går genom olika livscykler, att också ägarna kan förändras över tid. Och den andra poängen jag tänkte avsluta med var att ägarna har olika samhällsekonomiska mål, det vill säga inte nödvändigtvis vinstmål utan även andra samhällsekonomiska mål, som till exempel sysselsättning eller regionalpolitiska mål. Så. Den traditionella synen som jag talade om, som framkom på 80-talet, var det var väldigt mycket diskussion om vad ska ägarna säga åt företagsledningen, att de ska liksom maximera, vad ska man göra? Och ett stort problem där är att man har flera olika ägare som vill att företagen ska göra olika saker. Och vad den här litteraturen landade på att ja, men ni ska säga att företagsledningen att maximera bara värdet, maximera bara aktiekursen i de här företagen. För att om ni kan dela ut mer pengar åt ägarna, så kan ägarna sen gå och ta sina pengar. Och sen kan de gå och investera det här med olika samhällsekonomiska målen, om jag har mindre, till exempel har gröna natur, eller jag vill att det ska finnas mer företag inom viss del av Sverige, så kan jag ta de här pengarna jag tjänade som ägare och gå och investera det i ett senare skede. Och det här blir då den här typiska shareholder maximization view, som har tagit över
väldigt mycket i världen. Och den här nya forskningen som nu har påbörjats och håller på att få fästa nu igen har då tagit fasta på det att det här antagande, det finns ett väldigt viktigt antagande här, och det är att det faktiskt går för de här ägarna att ta ut pengarna ur företaget och sen investera i de här samhällsekonomiska målen utan att stora transaktionskostnader uppkommer. Det kan vara så att det är mycket billigare för företaget att direkt beakta påverkan på naturen till exempel, eller direkt beakta olika sysselsättningsmål på olika företaget. Och det här är mycket billigare att göra än att liksom bara maximera vinsten och sen betala ut, och sen ska liksom då ägarna igen gå och beakta de här samhällsekonomiska målen. Och just den här transaktionskostnadssynen på det här nu har det börjat bli mer och mer forskning om. Jag tycker det är en väldigt intressant område att göra forskning på i framtiden. Förhoppningsvis får vi höra mycket mer om det i framtiden. Jag tror att corporate social responsibility, att företag också har andra sociala mål, är någonting som kommer att komma allt mer i framtiden. Så, tack för mig. Tack så hemskt mycket. Du tänkte att vi skulle göra bara en litet kort break här med...